King Sur. Hindi serisi de. Başka bir go. Vi ska gå fram. Varför sätts det inte på? Är det en trasig eller? Ja, vi ska till forum. Bra. Och sen här ska vi snart höger. Höger? Ja. Fan, det är för mycket luft mot den här gången. Oj, vi är tillbaka i hotellet. Är det? Gråter. Nej, stackar. Så, och sen... Ja, höger. Hon hade ju någon annan väg som man gick med. Jag vet inte, vi kan se mer av stan så här.